Hej och välkommen till Berghs School of Communication. Jag heter Sara. And my name is Dimitri. Sorry, we're just getting ready. We're super excited for the 21st and 22nd of May to have you here for the Berghs Festival From Chaos. Ja, fast alltså, de kommer ju inte vara här. Vi kommer vara här, men ni kommer vara där. För det är helt digitalt. Digital, yeah, digital. Hop in, so to speak. And we're gonna have a lot of great stuff. Like, what do we got going on? Vi har artister som kommer spela för oss. Yeah, we have some speakers as well and some awesome workshops. Ni kommer också få ta del av Berghs fantastiska elevers examensprojekt. Det får ni inte missa. Så varmt välkomna. And tune in. ATG och TV4 bland annat. Så missa för guds skull inte det. De finns med oss ända till klockan 19 här ikväll. Och agendan är som ni hör helt fullspäckad och det är hög tid för vår första gäst. Sanna Sey heter Stockholmsbaserade artisten som skapar svensk pop i världsklass. Idag så släpps singeln Färgblind och vi på Berghs har äran att få höra den. På scenen Sanna Sey. Hej och välkommen till Berghs School of Communication. Jag heter Sara. And my name is Dimitri. Sorry, we're just getting ready. We're super excited for the 21st and 22nd of May to have you here for the Berghs Festival From Chaos. Ja, fast alltså, de kommer ju inte vara här. Vi kommer vara här, men ni kommer vara där. För det är helt digitalt. Digital, yeah, digital. Hop in, so to speak. And we're gonna have a lot of great stuff. Like, what do we got going on? Vi har artister som kommer spela för oss. Yeah, we have some speakers as well and some awesome workshops. Ni kommer också få ta del av Berghs fantastiska elevers examensprojekt. Det får ni inte missa. Så varmt välkomna. And tune in. Hej igen och välkomna till årets upplaga utav Berghs Festival From Chaos. När det är live så kan det bli lite kaos så temat är ju onekligen passande. Mitt namn är Sara von Reis. Jag är artist och låtskrivare. Men under det senaste året har jag haft den stora äran att få studera produktionsledning här på Berghs. Och tillsammans med ett gäng helt fantastiska gäster så kommer vi vara med live ända fram till klockan 18:30 härifrån Gasverket i Stockholm. Och på agendan för dagen står bland annat lite livemusik från artisterna Sanna Sey och Rys. Vi ska träffa komikern Dag Tolstoy och ta del av hans yogaklass. Vi kommer även få besök av Berghs inkluderingsråd och köra workshop med Stockholm Dance Agency. Under dagen så har vi
2 stycken scener igång parallellt. Det här är stora scenen, men ni kan också kika in på scenen som vi kallar för desken. Där sker det massa intressanta talks och samtal. Som om det inte vore nog så har vi också med oss i Hoppin våra fantastiska elever härifrån Berghs. De presenterar sina examensprojekt. Under 6 veckor så har de jobbat med skarpa briefer tillsammans med kunder som ATG, Klarna och TV4. Det vill ni absolut inte missa och de finns på plats ända fram till klockan 19.00 ikväll. Som ni hör så är agendan helt fullspäckad och det har blivit dags för vår första gäst. Sanna Sey kallar sig Stockholmsbaserade artisten som skapar svensk pop i världsklass. Hon är aktuell med en dagsfärsk singel som heter Färgblind och vi ska få höra den nu. På scenen, Sanna Sey. Ja, det funkar. Ja.
mycket. Så roligt att vara här och så himla bra jobbat av Berghs. Jag älskar att vara här, så fint. Och jag ska ju köra nästa låt här nu och den har jag faktiskt släppt idag. Så det är verkligen premiär. Så det ska bli spännande. Och den heter Färgblind. Och vi kör den nu. Jag tror jag borde fira mig, blåsa ut ljus. Jag kanske borde unna mig något bättre än du. Ni blev inte arg, jag är nästan imponerad. Trodde du var allt, att du gör mig hel. Bryter upp en mark, vi tillsammans cementerat en era. Måste börja någonstans. Måla om porträttet för hand. Vilka färger speglar mig utan dig? För med dig var jag färgblind. Måste börja någonstans. Måla upp det bästa jag kan. Vilka färger speglar mig utan dig? För med dig var jag färgblind. Fyrverkerier för mitt nya år. Hela staden är ljus. Jag var låg batterinivå då, inte som nu. Nej, blev inte arg, jag är nästan imponerad. Trodde du var allt, att du gör mig hel. Bryter upp en mark, vi tillsammans cementerar en era. Måste börja någonstans. Måla om porträttet för hand. Vilka färger speglar mig utan dig? För med dig var jag färgblind. Måste börja någonstans. Rita upp det bästa jag kan. Vilka färger speglar mig utan dig? För med dig var jag färgblind. Aldrig mer jag var så färgblind. Aldrig mer jag var så färgblind. Jag tror jag borde fira mig, blåsa ut ljus. Måste börja någonstans. Måla upp det bästa jag kan. Vilka färger speglar mig utan dig? För med dig var jag färgblind. Måste börja någonstans. Rita upp det bästa jag kan. Vilka färger speglar mig utan dig? För med dig var jag färgblind.
också. Men sen så har det inte blivit bättre av att det är som det är. På vilket sätt är du kaos som person? Alltså jag är nog men jag är lite här och där, höll jag på att säga, och liksom har inte koll på läget alltid, fast jag nog ändå har det. Men det blir mycket så här spontant. Ja, men nu kör vi, nu flyttar vi till Stockholm och nu skriver vi musik och nu släpper vi musik och liksom bara gör lite så. Processen att omflytta sig till Stockholm då, hur har det känts? Har det påverkat hur du skriver någonting? Ja, absolut. Det har varit någonting, jag är alltid på musik, men det är klart att det har varit lättare att jobba med det här i Stockholm såklart. Och få jobba med fantastiska människor bara. Det finns så mycket duktiga folk här. Så att det har ju varit jättekul verkligen. Sen så är det ju speciellt, det är ingen live och det är liksom sådana grejer som... Vad ligger i loopen för Sanna Säg? Vad händer framåt? Men nu är vi väldigt aktuella här då, idag med Färgblind. Sen så till hösten så kommer det ännu mer musik. Så att det är fullt ös. Så att det är mycket på gång. Spännande. Och om vi vill lyssna mer på dig, var hittar vi dig Sanna? Men jag finns överallt. Jag heter Sanna Säg och det kan vara lite svårt att stava till. Du får stava det för ja, oss. precis. Sanna och sen med H på slutet och sen S-A-E. Och det finns överallt. Spotify, Instagram, Facebook, allt. Tusen tack för det Sanna, som Ja, är alltså aktuell med en dagsfärsk, rykande, härlig singel som heter Färgblind. Vi kommer ta en kort paus här och se till att hoppa över in i Hoppin och hälsa på våra elever och kika in deras examensprojekt, så ses vi snart igen här från Berghs School of Communication From Chaos.
har det blivit dags att slå över till vår parallella scen Desken. Där händer det nämligen strax hårresande grejer. Barberaren Allan Mannerstål står redo med saxen för att klippa eleven Olof Bygren. Och Allan är 3:e generationens barberare och driver salongen Mannerstål tillsammans med sin pappa. De kommer även rita kändisfrisyrer och snacka lite om de senaste trenderna inom hår. Och efter det så fortsätter Desken att snacka öl och design. Vi har träffat det svenska mikrobryggeriet Omnipollo. Och Omnipollo driver flera barer. De driver flera barer här i Stockholm men även i Göteborg och Hamburg. Och är kända för sina experimentella öler men också sin grafiska profil. Och vi har pratat med Carl Grandin som är grundare men också visuellt ansvarig för Omnipollo. Och om inte det här låter tillräckligt spännande så lovar jag dig att du kan hitta något som faller dig i smaken i våra övriga rum på Hoppin. Där sitter ju Berghs elever redo att presentera sina examensprojekt. Så kika in på det eller byt över till Desken så ses vi snart tillbaka här igen från Berghs. Kul att ha dig här. Tack, kul att vara här. Jag tänker så här, vi har ju koll på vem du är. Men för de som inte vet vad du gör och vem du är så kanske du kunde berätta vem Carl är och vad du jobbar med. Absolut, jag heter Carl Grandin och jag är konstnär och arbetar. Allan Mannerstål här, jobbar på Mannerståls härförsäljning i Gamla stan. Och idag ska vi klippa Olof här. Ja, men nice. All right, kör vi. Så vad ska vi hitta på idag då, Olof? Har du något förslag? Vi började väl någonstans i tanken om att kanske köra snaggat. Just det. Men sen så fick jag lite professionell hjälp här och det var tydligen helt fel. Så jag är ganska öppen för allt. Ja, men nice. Ja, du har haft lite mittbena innan ju. Ja. Väldigt trendig frisyr, eller hur? Tack. Men jag känner väl att idag så vill jag göra något lite mer förändring. Vi ska göra kanske en crop cut, tänker jag på det. Det är också lite trendigt också, ska jag säga. Det är det jag har liksom. Okay. Så att, ja, lite lugg liksom, lite tight och så lite sköna form och så. Vi kör, vi fan vad nice. Oh my god. Jag är nervös. Lite grann, va? Mm. Men du är 23 år. Precis, stämmer. Jag har aldrig tänkt tanken, men liksom, hur kommer det sig att man tänkte bara, jag vill klippa folks hår? Precis. Kom på det väldigt tidigt, då var jag 15 och skulle välja gymnasium. Så tidigt. Och jag var ju väldigt skoltrött då, kan man säga. Jag var inte den här grabben som gillade att gå på svenska och engelska lektionerna liksom. Jag är lite mer praktisk av mig. Jag gick på slöjd och så vidare. Det var lite mer min vibe. Så jag kände väl att när jag var 15, vad fan ska jag göra med livet liksom? Jag kände väl att yrkesskolan var något som jag var lite mer intresserad av. Högen till liksom. Ja, exakt. Sen så kom jag ju på att min pappa var barberare och har varit det idag 50 år ungefär. Och hade även egen barbershop som han jobbade i. Som han hade. Så du för liksom traditionen vidare lite? Ja, men precis. Så på något spår så hamnade jag där då. Konstigt nog. Ja. Jag måste ändå fråga, alltså, det här är ju, vi pluggar på Berghs. Just det. Som är en kommunikationsskola. Men jag tänker det måste vara ganska mycket kommunikation, Nej, det måste vara ganska mycket kommunikation liksom, med kunder och sånt också. Nu är jag ganska öppen här och säger, ska jag någonting coolt? Men liksom så här, är det alla som är så öppna liksom, eller hur kommunicerar du liksom? Nej, det är inte alls så det är ju, men någonstans tar jag ett kommando också. Där jag förklarar för min kund vad jag tycker skulle funka för den individen. Allt ifrån vad de jobbar med, hur de klär sig,
hur de beter sig, hur de pratar. Allt möjligt. Det är ju en sån extremt stor helhet i att någon ska passa i en frisyr. Alltså, du vet, man klipper ju advokater, vi klipper poliser, vi klipper byggare, vi klipper nu studenter. Så jag menar, det är liksom, alla kan inte ha samma frisyr eller alla kan inte ha en frisyr som inte riktigt funkar för den individen. Sätter vi igång här lite, börjar klippa. Men du, så det är lite, vi brukar snacka ganska mycket, framförallt kreatörerna här på Berghs, just den kreativa processen när man snackar om att det är liksom ganska så här. Det börjar i ett ganska stort buller som sen på något sätt magiskt mynnar ut i en idé. Och om man får vara så filosofisk, hur ser din kreativa arbetsprocess ut? Du är ett gott exempel där, som att det är första gången jag klipper det. Bra att poängtera. För då handlar det väldigt mycket om hur hårkvaliteten är framför allt. Man går igenom ju allt möjligt från huvudform och virvlar. Alla har ju virvlar också liksom. Det styr ju hela frisyren. Vad är dina knasigaste frisyrer? Alltså som du har? Som jag har haft själv? Ja, som du liksom bara så här... Nej, men som yngre så var ju fotbollsspelare såklart en extremt stor förebild i frisyrväg liksom. Och det finns så 90-talet, där känns det som att... Ja, men du vet David Beckham liksom. Han har ju haft extremt coola frisyrer. Kan väl dra upp någon slags bild på David Beckham typ här, bara för att vi ska få en liten bild. Snyggt. Så allt jag egentligen säger kan vi få gestaltat i bild här nu. Kan jag få en man-bun nu? Alltså en klassiker som jag får väldigt ofta, det är ju Brad Pitt. Ja. Den kan jag känna mig skyldig till också. Ja, det är så. Men det är inte så jäkla konstigt. Han är ju så här, han passar ju allt. Han ser ju stenhård ut. Han är ju svincool i snagg, han är svincool i typ man-bun som han hade i stort sett i Fury. Kommer du ihåg den filmen? Ja, just det. Ja, där har han ju i stort sett han grejer det. Det är så här, han är stenhård. Hur mår du? Känns det okej? Det känns jättebra. Ja, det är jag ska så. bara kunna se någonting. Kan ha någon spegel eller något? Ja, nej, det får du inte. Det får du se sen. Det blir reveal sen. Ja, exakt. Det får vara lite hår i ansiktet nu tyvärr. Nu vet jag att du driver här med din pappa. Exakt. Hur har liksom det varit, den liksom relationen? Ser man varandra som konkurrenter eller är det bara liksom... Men som pappa? Ja, men jag tänker liksom så här, lite tävling. Ta varandras stammisar liksom. Ja, men lite så här fulspel mellan stolarna. Du ska bara veta. Nej, men det är ju så att, det är ju faktiskt så att ibland så, vi är väldigt avslappnade där. Men vi har ju alltid ett litet internt skämt för sig. Vi står ju rakt öppet i salongen och bara så här, liksom, du vet. Så här, när kunden sitter i stolen bara, you better come back to me later. Du vet, så här, liksom. Så att det är lite hetsig stämning. Liksom. Ja, hetsigt ibland men väldigt, väldigt mjuk jargong, exakt. Alla skrattar åt det, så att det är inget som är seriöst. Så bara här runt här. Yes. Så, okej. Jag känner mig väldigt nöjd. Vi ska bara avsluta här med lite styling. Tjusigt. Ja, jag har inte sett de bilderna, men det kanske blir nästa inslag. Ja, eller hur? Ja. Ja, tack. Alltså, han rockar ju det. Ja. Det är ju namnet liksom. Han rockar verkligen. Ja, där är en 9 av 10. 9 av 10. Brad Pitt. Nu går han igång. nej, han funkar där. Det där är en 9 av 10, spikat. Ja, han är lite gammal för det där, 7. Okej, ja. Oj. Nej, 1 av 1. 1 av 1. Minus 1. Vad säger jag? 1 av 1? Jag menar 1 av 10. Herregud. 1 av 10. Annars hade det varit 10 av 10. Ja, det är sen alltså. Nej. Vad ska han göra liksom? Det är den. Vad ska han göra? Han valde en frisyr som han behöver. Jag vill ha en frisyr fast han har inget på huvudet. Alltså, han passar ju faktiskt när det är skitcoolt. Jag älskar det. Ja, jag gillar också det. 10 av 10. Ja, men faktiskt. Jag skulle säga detsamma. 10 av 10. 10 av 10. Verkligen. Där har vi han. Ja. Hur ser han ut med håren? Ja, det vill jag inte veta. Så att han passar ju där. 10 av 10. Skitsnyggt. 10 av 10. Där kommer han!
Fast Men det yngre är helhetsintrycket ändå. Ja, det var coolt ändå. Fast, Det är magväska som gör alltså. Ja, jag vet. Men Nej, men jag tycker han passar bättre i snagg. Det där är snyggt också. Men han får 5 av mig. Ja, 2. Nu kommer vi in i avantgarde-modet här. Den. Snyggt. Jag tycker det är coolt. Verkligen. Jag skulle det där är kunna vara en 9. Ja, jo. Verkligen. Ja, 8 får jag säga. Ja. 1. Gubben. Det är så 2007 så det är kolla hur liksom... långluggen är. Det är så jäkla bra. Nej, men jag tycker det är en 7. 8. Jag skojade med dig. Det är en 8. Nej, det där är en 8. Har du sett High School Musical? Han får ju alla tjejer. Det är så taskigt mot dig. Han får ju alla tjejer. Jag tycker det är en 1. Alltså, jag skulle... Ja. Tack. Over and out. Kul att ha dig här. Tack, kul att vara här. Jag tänker så här, vi har ju koll på vem du är. Men för de som inte vet vad du gör och vem du är, så kanske du kunde berätta vem Carl är och vad du jobbar med. Absolut. Jag heter Carl Grandin och jag är konstnär och arbetar med en massa olika saker egentligen. Men det som jag främst lägger min tid på och har gjort de senaste ungefär 10 åren är utformningen av allt det visuella till ett ölmärke kan man säga och bryggeri som heter Omnipojo. Och jag har jobbat med grafisk design och illustration under massa år i massa olika sammanhang och konstellationer och sådär. Men de senaste åren så har jag dragit mig mer och mer ifrån att arbeta frilans och göra den typen av liksom, uppdragsprojekt och jobba mer med självinitierade projekt eller autonoma konstprojekt eller olika liksom, samarbeten på olika sätt där jag själv liksom, är en del snarare än en uppdragsgivare. Liksom. Så mer arbeta med än åt kan man säga. Och hur ser din roll ut där idag? Du nämnde att du har lite projekt och sånt. Är det liksom, du designar du all öl och är du involverad i hur smakerna tas fram och den där processen också? Nej, det som jag känner att jag lärt mig de senaste 20 åren, eller vad säga, det är väldigt lång tid, men det som jag successivt har lärt mig är att vilka saker är det jag tycker är bra att fokusera på. Så var vill jag lägga liksom min energi och när ska jag låta någon annan bestämma? Så här, det tycker jag att jag har blivit ganska bra på nu. Och därför så håller jag mig helt utanför allting förutom just liksom den visuella utformningen och hitta på namnen brukar jag göra också. Och de där 2 grejerna är ganska viktiga har jag märkt. De första åren kände jag så här att jag var tvungen att liksom, jag vet inte, nästan ursäkta mig lite grann. Nej, men jag har ingenting med produkten, jag bara liksom gör lite fina bilder och hittar på tokiga namn. Så här. Men nu, allt eftersom vi jobbar med det går från 2 öl till 3 öl till 4, 5, 6, nu har vi gjort liksom 100-tals öl och de här krogarna och massa andra produkter. Vi har skrivit en bok, du vet,
jada jada. Och alla de här sakerna tillsammans blir ju lite ett universum av sig självt. Och där blir liksom det visuella och namnen och stämningen som skapas. Det blir liksom som noder där folks upplevelser liksom, passerar mellan på något sätt. Och det tycker jag är väldigt viktigt. Då är man tillbaka till sånt som jag tänkte på när jag var liten. Att de sagor som jag läste eller de serietidningar jag läste, det var ju liksom noderna som ledde min fantasi till olika runt omkring. Varje lek liksom var inspirerad av de här sakerna. Nej, men årets tema på Berghs Festival är ju From Chaos. Och då tänker jag, hur tror du att årets senaste kaos kan ha påverkat ditt liksom, skapande och vad du har producerat? Alltså det är en superbra fråga tycker jag. Jag har såklart som ni och alla andra människor tänkt supermycket på vad det är som händer hela tiden, så hur förändrar det min situation och det jag håller på med. Det är lätt att tänka att det är någonting som på något sätt komplicerar det man håller på med. Men till att börja med så tycker jag att kaos är ett sorts ursprungstillstånd, tänker jag. Att det är någonting som all kreativitet kommer från början ur kaos. Så allt skapande behöver liksom kaos. Vad det än är för skapande, då tänker jag väldigt brett. Men så jag vet inte riktigt om jag ska tänka det som har hänt det senaste liksom 1,5 år eller 1 året som kaos. Men däremot så har det förändrat väldigt mycket strukturer och rutiner har ju blivit helt ställda på ända. Och folk har kastats mellan liksom, panik och så här, hur ska vi klara av den här grejen och att strukturera om. Och i vissa fall har det gått väldigt bra, i vissa fall har det gått åt helvete. Och, på det sättet så har det kanske varit ostrukturerat. Men just kaos har inte jag upplevt så mycket. Snarare någonting som säkert många kan känna igen sig i, att jag har kunnat fokusera på det som jag har framför mig. Jag till exempel, jag brukade resa väldigt mycket och det har jag inte kunnat göra alls. Och då har jag pendlat mellan så vad skönt det är att inte behöva resa så mycket till att om jag inte får resa någonstans nu så blir jag galen och sen tillbaka igen. Och så det. Men genom att vara på samma plats väldigt mycket, jag har knappt rest runt i Sverige ens, så har jag också kunnat hitta nya sätt att förhålla mig till mina egna arbetsrutiner, hur idéer blir till. Liksom, är de beroende av det här som jag brukade göra eller kan jag skapa dem lika mycket? Och ingenting har hänt förutom att jag kanske fiskar upp lite mer saker ur mitt eget omedvetna än ur händelser som jag möter omkring mig. Så jag tror att för mig har det nog handlat mer om att jag har varit tvungen att vara mera flexibel, men jag har också varit mer lokal, så det har inte gjort så mycket. Alltså att jag har inte varit utspridd på så många olika ställen. Även om en arbetsdag för mig nu kan vara att åka till Omnipojo, vara på min ateljé en stund, hämta på skolan, vara hemma lite, sådär. Det skulle jag tro att jag skulle tycka var stressigt om jag för 1,5 år sedan. Nu känns det som att det är så här i tidens lunk på något sätt. Hur ser processen ut när ni tar fram en ny öl? Vart börjar man och vart slutar man? Liksom? Eftersom jag inte förhåller mig så mycket till själva innehållet i ölen, alltså jag vet ju vad det är oftast, men det börjar med att det finns någon idé om en öl som ska göras. Vad det är för typ av öl, vad det ska för ingredienser, vad den ska bryggas. Vi jobbar med massa olika bryggerier, mer än 10 olika bryggerier på olika platser på jorden. I USA, Kanada, Brasilien, Nederländerna, Belgien gör vi mycket i, Danmark och så vidare. Så vi försöker vara sälja och distribuera ölen så lokalt som möjligt fast vi är här. Och nu har vi vårt eget bryggeri här, så nu har vi blivit Stockholm har blivit en hubb också. Så det är ju en grundförutsättning, hur den ska paketeras. Och för alla de här olika ställena där vi brygger, alla de här fabrikerna, de här bryggerierna, de har egna förutsättningar med egna förpackningar, ledtider. Tryckerierna är ganska stor skillnad på att trycka någonting kanske i Brasilien eller Kanada eller Belgien eller Kina.
Så det är en massa sådana tekniska saker. Men sen har jag ju en idé om vart jag är på väg i någon sorts lös berättelse eller byggande av en liksom kosmologi eller kosmogoni med Omnipojo. Så att varje öl blir en byggsten i någonting. Och då har jag liksom lite lösa idéer. Vart är vi på väg nu med det här konstiga rymdskeppet som är Omnipojo? Och då har jag ofta... det är sällan som jag inte har väldigt mycket skisser på saker som jag skulle vilja göra härnäst. Så då plockar jag någonting i min skissbok som inte uppstått... sällan det uppstår just i förhållande till den här nya produkten. Utan att det är liksom någonting som jag vill göra ändå. Och sen försöker jag liksom insupa lite av vad det är för vibe Henok vill ha med den här ölen. Eller så här. Är det vettigt att göra det på det här sättet och så. Sen så tecknar jag det och så är det klart. Nej, men sen så hittar vi på något. Ofta så kan namnet också vara en brygga. Det kan vara någonting som är liksom konceptuellt eller någonting som är fint. Det har hänt många gånger att vi har döpt namn också bara till liksom folk som vi tycker om eller namn på någon bok eller något sånt där som vi liksom vill att folk ska tänka på eller någon konstnär vi gillar. Men det kan också vara att bryggan mellan produkten eller innehållet i burken och utsidan på burken så som det ser ut, liksom, den bryggan är det här namnet kanske eller någonting som liksom sätter ihop det. Och sen gör vi egentligen inte så mycket, sen när det väl är klart då, när flaskan är tryckt eller burken har en etikett på sig och det är vätska i den och den säljs, då gör vi egentligen ingen marknadsföring. Liksom. Vi visar så här på sociala medier, nu finns den här och så frågar alla, finns den på Systembolaget? Och så får de kolla själva om den finns på Systembolaget eller om man köper den i någon bottle shop eller vad man gör. Eller från vår webbsida eller någonting. Och sen så, då har vi redan börjat göra något nytt. Och så håller det på så där. Om du skulle göra en bergsöl, hur tänker du då att den skulle se ut? Det första jag tänkte på var ju att det här är en plats där massa saker ska skapas. Och det kan ju såklart vara en bilder eller sånt som finns och någon kan relatera till. Men jag tror att folk som har sökt sig hit har så mycket att säga själva. Så jag skulle nog, i så fall skulle det nog vara liksom en så här white label öl eller någonting. Att den är en doppad i griffeltavlefärg och man får en krita med. Eller att den är bara en burk med en vit etikett på. Och sen så får folk göra som de vill. Jag tror också att den skulle kunna liksom dyka upp i ett sammanhang post-covid kanske då när folk får träffas. Och att det är en del av, liksom, precis som att det finns precis som att man hänger i baren och så och snackar, kanske man liksom ägnar sig åt någon form av kreativt uttryck. Ja, men att den blir som man dricker den men man kan också använda ytan själv och uttrycka sig på. För det tror jag ska vara mycket intressantare. Jag tror folk här ska vara benägna att göra någonting av det. Att bara släppa en sån öl fri och sälja här ute på Systembolaget skulle inte vara lika intressant. Men där är en plats som bygger på uttryck och hitta någonting liksom personligt och göra visuellt. Då skulle det ju bara vara tråkigt av mig att lägga mig i det. Det skulle vara mycket mer spännande att se vad ni två skulle göra än vad jag skulle göra. Ja, det är väldigt kul att du säger det. För vi har ju med oss en liten sån som du beskriver. Det är perfekt. Ja, men precis, så här skulle den se ut. Nu tänkte jag med en burk, men en flaska går ju precis lika bra. Ja. Men vi tänkte ju att du skulle få liksom skissa upp någon slags bergsaktigt. Men skulle du vilja låtsas att du pluggar på Berghs kanske? Ja, men då skulle det vara mycket bättre att ni gör i så fall. För det skulle vara hela liksom vitsen med det. Ja, det var ju snabbt av dig. Ja. Det var ju det, ja. Men man kan ju fundera på vad man skulle använda för material till exempel. Jag tänker mig att om en sån där öl skulle finnas på en så här bergsfest eller examensutställning eller någonting i baren, så skulle det ju, jag tror att det skulle räcka med att det fanns material i närheten för att liksom folk på den här skolan skulle engagera sig och börja göra någonting med etiketter. För det där orkar ingen med som vill uttrycka sig. Liksom. Det är jättemånga som orkar med det där, men jag tror inte folk på den här skolan skulle göra det. Man kan inte hålla sig ifrån det. Det är som ett fönster man vill titta ut genom. Det är som en vit ruta, man vill liksom fylla den med något. Ja, det var jätteroligt att få sitta och prata med dig. Detsamma, jättekul att komma hit. Verkligen, tack. Tack. Hoppas jag får komma tillbaka snart. Ja, det hoppas vi också. Ja. Cool.
Hejsan och välkomna tillbaka till Berghs Festival From Chaos. Jag heter Sara von Reis och vi är live med er härifrån Gasverket i Stockholm. Jag vill påminna att på vår andra scen, Desken, så pågår just nu en presentation utav Berghs Awards som är ett pris som är framtaget för att lyfta några examensprojekt som är framtagna av våra studenter. Och det finns också några elever med där som är och snackar och presenterar. Så är ni intresserade av det så byt över till Desken helt enkelt. Lite senare så kommer vi här på stora scen avslöja vinnarna. Mycket spännande. Men här på stora scenen. Jag tror att vi alla har känt av de utmaningar kring arbetsmiljö och motivation som pandemin har fört med sig. Och för 2 elever här från Berghs så har årets tema From Chaos verkligen varit passande. För i pandemins kaos så såddes fröet till initiativet Berghs Student Support Group. Välkomna Kristoffer Agersand och Shilan Shoki. Välkomna hit till Berghs. Tack så mycket. Ni har skapat ett fantastiskt initiativ, men vilka är ni? Berätta för oss. Ja, jag heter Shilan Shoki och vi 2 är studenter här på Berghs. Jag är på slutspurten av mitt första år på AC-programmet och jag går inriktningen Art Direction. Och jag heter Kristoffer Agersand och jag kommer ta examen nästa vecka från programmet Public Relations. Härligt, grattis till det Kristoffer. Tackar. Och ni har ju startat Berghs Student Support Group, BSSG. Vad är det här för initiativ? Ja, så att Berghs Student Support Group är ett initiativ, det är en stödgrupp helt enkelt som jag och Shilan har snickrat ihop under vårens gång. Som med syftet att knyta samman elever som kanske har neuropsykiatriska funktionsvariationer eller andra hinder som kan sätta käppar i hjulen under en studieperiod med så högt tempo som vi ändå har här på Berghs. Och där har vi hittat till genom att vi själva har diagnoser att utgå ifrån. Jag har ADHD, vilket gör sig tydligt med under längre föreläsningar till exempel, så blir det lätt hänt att man tappar fokuset. Och det blir ännu lättare när allting sker på distans. Shilan? Och jag har ADHD också, men därpå har jag dyslexi. Och det tar sig mest uttryck när jag behöver liksom reglera mitt fokus. Men också att jag blir väldigt påverkad av yttre stimuli. Men jag tror att det svåraste är också det här just med onlineformatet och i kombination med mitt korta arbetsminne. Så det har varit lite svårare nu under pandemin, absolut. Och hur hittade ni 2 varandra då?
Ja, Berghs har ju en kurs som kallas för Explore Sustainability och i den kursen så sätts man i grupp med en person från varje kurs, eller varje program såklart. Och vi hamnade lyckligtvis i samma grupp och där kommer jag ihåg att du var väldigt öppen redan från början om din diagnos. Och, han flaggade så bra och förklarade väldigt inspirerande skulle jag säga. Vilka behov som finns och så. Mm. Precis. Och där fick jag lite push att kanske också prova att vara öppen redan direkt om mina diagnoser. Och därifrån så började vi ha konversationer utanför arbetsgruppen där vi kunde relatera till varandra, gav varandra verktyg men viktigast av allt hjälpte varandra. Så det är där det startade. Vad härligt. Mod föder mod helt enkelt. Men hur föddes själva idén då? Ja, det var ju precis som Sheila nämner i de här samtalen där vi upptäckte liksom vilket värde vi kunde ge varandra. Men vi tänkte ju också att vi kan ju knappast vara ensamma om det här. Det måste ju finnas fler på Berghs som skulle kunna ta nytta av det. Så vi ser ju helt enkelt framför oss ett forum där folk med de här behoven kan liksom komma samman och dela med sig av sina erfarenheter och upplevelser ifrån sitt perspektiv och helt enkelt stärka varandra. Och att låta de här grejerna kokas ner till ett antal möten som ligger schemalagda under årets gång. All right. Vad tror ni liksom att ett sådant här initiativ kan göra för elever och för miljön? Nu har du varit inne lite grann på det, men utveckla. Vad... Jo, alltså om man går tillbaka till de mötena som vi hade, det stödet som vi gav varandra, så hittade vi också i de här samtalen att det fanns utvecklingsmöjligheter och lösningspunkter som var värda att lyfta till skolan, och det togs emot väldigt bra. Men en sak vi också såg var att de här sakerna aldrig skulle liksom lyftas, hade våra vägar aldrig korsats. Så vi tog med oss det och ser därför att det finns ett tredelat värde i Berghs Student Support Group. Dels är det stödet som eleven får i skolan, men det är också inputen och informationen som är så värdefull som skolan får av oss. Men vi ser också ett samhällsmässigt perspektiv i det här, för att vi tror på att den här modellen kan adapteras i andra skolor och i andra arbetsmiljöer, och det tror vi kommer bidra till avstigmatisering. Just det. Det är ju väldigt spännande att det här är ju skapat utav elever själva. Det är inte Berghs som kommer med det här initiativet. Vad tror ni det gör? Att det kommer från just eleverna själva? Ja, så först och främst, Berghs erbjuder ju såklart alla former av hjälp som man kan behöva när man har sådana här behov. Men vi har ju också lärt oss under resans gång att skolan får ju inte lov att vara den som sträcker ut handen och frågar behöver du hjälp, har du de här behoven? Utan det läggs ju fortfarande tillbaks på eleven, det steget. Och vi vet ju att det finns ju fortfarande, det är en ganska hög tröskel för elever eftersom det är fortfarande ett stigmatiserat ämne att berätta om sina diagnoser till exempel, att vad ska folk tänka om mig och så vidare. Men så vi ser ju istället att kan då 2 elever komma in tidigt i terminen, kanske i ett klassrum och liksom berätta att hej, vi finns här, vi förstår de här perspektiven och vi är mer än gärna med att bolla de här sakerna med er och hjälper er. Så tror vi först och främst att många kommer ju vilja prata med oss. Men också att de kanske uppmuntras mer att vara öppna med det själva i sin närmaste klass till exempel. Och där ser vi det absolut största värdet av den här gruppen. Då blir man ju väldigt nyfiken. Har ni kunnat testa det här i praktiken då? Ja, en sak som vi får lära oss ganska mycket under studerandet är ju prototyping. Och vad det kortfattat förklarat är, det är liksom den minsta testbara punkten av ett projekt för att kunna se vad det finns för justering eller utvecklingsmöjligheter så att vi på bästa sätt kan nå målsättningen som vi har. Och då har vi tagit med oss det och haft de här mötena i lite mindre grupper, och då har vi ställt lite frågor men för det mesta låtit personerna prata fritt. Och redan i de grupperna har vi hittat samband och insikter som vi tycker är värda att redan gå vidare med och utveckla. Och jag är inte så bra på att memorisera, men det är du. Så du har kommit ihåg några punkter där. Ja, precis. Det är min starka sida. Nej, men så att några
Några saker som insikter som vi gärna arbetar vidare med kan ju till exempel vara att ge elever tillgång till presentationer före lektioner eller föreläsningar och så att man har en kontext till det som lärs ut. Just det. Det kan också vara att man får en liten briefing före en live-examination så att man har ett litet hum om vad man kommer liksom bli ställd för frågor. Och någonting som vi har hittat nu på senaste, det är ju att vi kanske kan lägga in någon form av lektion om diagnoser och behov i samband med det tema som finns i början på varje bergsår som är då inkludering och mångfald. Kan vi kanske få in någon föreläsning om de här sakerna där, så vore det toppen. Men någonting som vi är väldigt taggade för, som motiverar oss väldigt mycket, det är ju att, som också Berghs håller med om, är att sådana här justeringar eller förändringar som kan gynna några få i princip alltid gynnar alla. Så det är vi väldigt glada över och taggade att arbeta vidare med. Right. Så Berghs Student Support Group, hur ser ni liksom att det här kan utvecklas framåt? Vad är liksom målet med det här? Ja, alltså först och främst så vill jag att personerna som medverkar i gruppen har med sig ett nätverk ut i branschen sen när de går ut skolan. Då vet man att man alltid har någon där ute vart man hamnar att liksom relatera till och vara nära på något sätt. Men jag tror också att vi vill att personer, i och med att man är med i gruppen och pratar om sin diagnos om man vill, eller sina svårigheter, då får man möjlighet att kunna liksom höra sig själv säga det högt och träna på att liksom bara vara öppen om det. Och det tror vi kommer göra så att man kan vara öppen om det senare i arbetslivet också. Och det tror vi kommer liksom pave the way till andra att också kanske göra det. Det har liksom en spridningseffekt och vi vill bryta den barriären redan här i skolan. Här och nu skulle jag säga att ett optimalt kvitto på det här skulle vara ifall studenter som söker eller vill komma in i skolan redan känner sig trygga och vet om gruppen sedan innan. Och det tror vi kommer också göra så att fler vill söka. Och det uppmanar vi såklart till starkt, för vi trivs ju jättebra här. Absolut. Ja, och Berghs vägnar så får jag tacka er för det här fantastiska initiativet. Alltså Berghs Student Support Group, Kilan och Kristoffer, stort tack för att ni kom hit och ville dela det här. Jag heter Sara von Reis och du tittar på Berghs Festival From Chaos. Det är en online-festival som sänder live härifrån Berghs och Gasverket i Stockholm. Och vi är med er ända till klockan 18:30 ikväll. Här på stora scenen så tar vi nu en liten paus för att ni ska ha chans att gå in och kika på Berghs elevers examensprojekt. De har varsitt rum inne i Hoppin, så om ni klickar tillbaka ut och så klickar ni in där så kan ni få se vad de har sysslat med under de senaste 6 veckorna. Vi är snart tillbaka härifrån Berghs.
Välkomna tillbaka till årets upplaga utav Berghs Festival From Chaos. Vi sänder live härifrån Stockholm och Gasverket ända fram till klockan 18:30 ikväll. Jag heter Sara von Reis och under det senaste året har jag varit student här på Berghs School of Communication och pluggat produktionsledning. En yrkesroll som ju bland annat tillhör den hektiska kommunikationsbranschen. Och kanske kan inslaget som strax visas på vårt andra scen, Desken, hjälpa mig och även er där hemma att varva ner en stund. För vi har nämligen träffat komikern Dag Tolstoy. Och Dag har gjort sig känd över sociala medier som YouTube, Instagram och TikTok. Men det ni kanske inte vet är att han är också en inbiten utövare utav yoga. Vi har träffat honom och fått höra lite mer om hans spännande framtidsplaner och även tagit del av hans workshop i yoga. Så hoppa över till vår andra scen, Desken, så får ni se mer utav det där. Hejsan och välkomna tillbaka till stora scenen här på Berghs. Vi sänder från Gasverket i Stockholm. Och vi ska ägna en stund här på stora scenen åt något mycket viktigt. Vi ska snacka med Berghs egna inkluderingsråd. Varmt välkomna. Ni ska få presentera er själva. Tack. Ja, jag heter Marie Alani och jag jobbar här som ansvarig för våra on-site engelskspråkiga internationella program, men även leder vårt team av fantastiska programansvariga på Berghs för våra heltidsutbildningar. Jag är också med och driver vårt inkluderingsråd, så det är där jag sitter här idag för. Välkommen. Jättekul att vara här. Jag heter Roshanak. Jag har massa olika jobb kan man säga. Jag är med i inkluderingsrådet bland annat. Jag är också lärare här på Berghs. Handledare för examensgrupperna också. Jag sitter i KOMs styrelse. Jag har nätverket Alevas och jobbar också på volontär. Välkommen. Ja, tack. Ja, superkul att vara här. Mitt namn är Robert Aras och jag jobbar som kundansvarig på Prime Webber Channwick. Och jag har gjort en massa olika saker också, men inte riktigt lika imponerande kanske CV som Roshanak kan när det gäller de inkluderingsfrågor. Så det känns otroligt kul att sitta här tillsammans med de här stjärnorna. Varmt välkomna ska ni vara. Jag tänker att vi börjar så här. Varför behöver vi ett inkluderingsråd på Berghs? Ja, det är en jättebra fråga. Det var någonting som föddes för 3,5 år sedan ungefär. När vi på Berghs började prata mer om mångfaldsfrågor ur en massa olika perspektiv ska jag säga. Och tyckte att vi ville vässa oss och höja ribban verkligen för vårt inkluderingsarbete. Som redan var någonting vi pratade om då. Och då hittade vi massa fantastiska personer som har information som sitter inom massa olika perspektiv, genus, kulturell kompetens, funktionsvariation, hållbarhet. Och så samlar vi dessa fantastiska personer flera gånger varje år, bollar saker, pratar om olika projekt vi har igång, saker vi vill utveckla och kan ta in inspel och ha dem som bollplank för att hela tiden höja ribban för oss själva vad gäller mångfald och inkludering. Så att det var så det föddes kan man säga. Men vad spännande. Men hur jobbar inkluderingsrådet? Ser det ut? Ja, men vi ses som sagt regelbundet. Då kan vi liksom pick these genius brains på olika sätt. Vi tar hjälp när vi håller på att utveckla olika saker. Till exempel kurser eller vad vi vill göra med våra heltidsprogram. Och då har vi personer som har den här fantastiska kompetensen. Och både Roshanak och Robert är ju också branschpersoner som jobbar ju inom kommunikationsbranschen som vi ju
utbildar för och med. Och det är ett jätteviktigt perspektiv att ha in även i branschen. Och det är någonting vi också pratar om, att det inte bara handlar om en fråga för Berghs som skola, utan att det här är frågor som vi gärna vill ska kunna ha en spillover-effekt i hela branschen också. Spännande. Och vi pratade lite om det här att man börjar i skolan tidigt och det ska spela ut över branschen. Har ni sett några effekter av det här redan nu? Ja, ta någonting och berätta lite. Jag och Nicole som jag har Alvas med, vi hade ju förra året hade vi det var i CAD-kursen som egentligen är för alla heltidsstudenter. Hade vi inkluderande kommunikation för allihopa, en hel serie av det. Så att de flesta av dem jobbar idag på byråer och andra ställen. Så att det blir ett tydligt skifte. Och sen så tycker jag också i arbetet att man märker att de som är nyexaminerade sedan ett par år tillbaka har mycket högre röster när det kommer till det här och tycker att det är otroligt mycket viktigare och är mycket mer pålästa. Just det. Hur ser ni att den här typen av frågor har det förändrats och växt mycket de senaste åren? Eller hur är er erfarenhet inom kommunikationsbranschen? Nej, men verkligen. Om man ska se till senaste året bara, så känns det som att allt som har hänt i hela världen och bara pandemin i sig har också gjort att de här frågorna har eskalerat. Och ser man hur andra både byråer och företag satsar på de här frågorna, så har det varit en explosion egentligen. Och det känns ju äntligen dags att det faktiskt händer någonting. Och ett nätverk som Roshanak driver, som All of Us, att det också växer är ju bara lyfta av hatten och vara väldigt stolt och glad över också. Men tittar man på branschen överlag, så har det varit ett stort problem såklart, och är ett fortsatt problem. Och det belyses ju från rapport, men äntligen så händer någonting. Spännande. Hur ska man som elev då? Man har gått på Berghs i 1 år eller 2 år, man har fått höra massor om inkludering och så kommer man till en byrå där tänket inte finns alls. Har ni några tips? Vad gör man då? Ja, man kan. Jag tycker att det är viktigt att inte vara ensam i frågan. Jag skulle väl kunna vara så pass kritisk och säga att det inte är någon byrå som är helt inkluderande överhuvudtaget. Vi får de frågorna dagligen från personer i vårt community när de söker jobb. Att så här, vilka byråer finns det? Vi säger helt ärligt, det finns inte så många byråer där som har det på agenda och är det. De flesta är på väg dit. Så var ödmjukt inställd till att alla är på väg dit och alliera dig med andra och alliera dig främst med de som sitter högst upp för att få en förändring. Det är mitt personliga tips. Jag kan också säga att när vi pratar med studenterna så är det ju inte en helt enkel fråga alltså att ta tag i eller att verkligen förstå. Det finns ju liksom en rädsla också, det tror jag vi ser liksom i alla branscher, inte bara kommunikationsbranschen, att ta i de här frågorna för att man är rädd att det ska bli fel eller att man säger fel eller att någon ska uppfatta det på ett felaktigt sätt kanske. Och det är något vi pratar mycket med studenterna om, att vi måste våga ha obekväma samtal om de här frågorna. Vi måste säga att det finns ingen som är riktigt grym på detta än i branschen heller. Och vi har absolut inte kommit så långt som vi vill heller på Berghs. Det är någonting som vi jobbar med hela tiden, det är top of mind. Och det är precis som Roger säger också, att det är viktigt att det är på högsta nivå tror jag. Och är man driven själv och tycker att det här är viktiga frågor, vara med och utmana och utveckla, då behöver man tror jag ha de här allierade. Och jag tror att det är det som har funkat bra på Berghs. Så att det här är inte en fråga som 1 eller 2 personer brinner för, utan det här är någonting som är på högsta ledningsnivå och någonting som är ett strategiskt, långsiktigt arbete hela tiden. Jag vill bara fylla på det. Jag tycker verkligen att det är... Alltså förändring gör ju ont. Det gör det oavsett vilken typ av förändring det är. Och det här är en väldigt stor fråga och väldigt stor förändring som kommer att påverka många både byråer och bolag också. Och det gör ju också att viljan att förändras minskar ju tyvärr. Och det är det vi vill försöka hjälpa dem, både bolagen som vi själva jobbar med eller utifrån de olika samtalen som man också för. Men business-caset för de här frågorna är ju liksom... Det är ju en icke-fråga egentligen. Tittar man på McKinseys tidigare rapporter till exempel, så kan man ju se hur över 30% i liksom finansiell ökning sker om du har ett inkluderande perspektiv. Och det är bara utifrån ett etnicitetsperspektiv också. Så att adderar du även genus och andra frågor till det här, så växer ju det. Så ledningsgrupperna är ju väl medvetna om vikten av de här frågorna. Däremot så har inte gjort så mycket. Och det är det som vi vill såklart förändra såklart. Just det. Om man sitter och tittar på det här nu då och vill liksom komma igång med inkluderingsarbete i sin organisation eller sin skola, det kan vara vad som helst. Vad skulle ni säga är några konkreta tips? Vart börjar man då, förutom det här
och ha lite allierade med sig. Hur gör man? Men jag tror det som jag sa tidigare, alltså att våga börja prata om det på ett transparent sätt och inse att man kanske inte har alla svaren och att det är okej att det är lite obekvämt. Där skulle jag säga att det är en bra start. Sen tror jag mycket på att mäta. Alltså att titta på, sätta upp mål, tydliga mål med vad man vill med det här arbetet eller den här förändringen som gör lite ont och är lite obekväm på olika sätt. Och att kunna mäta det på olika sätt är ju väldigt bra. Att kunna se en effekt i det man faktiskt gör sen. Men det gäller att walk the talk, tror jag är viktigt. Inte snacka om det utan faktiskt göra saker. Absolut. Jag säga. Jag håller med 100% med det Marie säger. Jag kan också tillägga att rekrytering är otroligt viktigt. Jag tror på att the endgame är att när vi har organisationer som är representativa på alla nivåer, då kommer problemet lösa sig av sig självt. Liksom. Men man måste vara aktiv i sin rekrytering och också i rekryteringsarbetet se över sin egen struktur och vad kompetens faktiskt är och inkludera där också så att man inte, när man ska rekrytera någon ny, inte bara drar upp den förra mallen eller annonsen och går efter de bullet points man har utan verkligen göra hemläxan själv först i att se så här, vad har vi för strukturkapital för att kunna inkludera perspektiv som vi inte har idag. Och då är det allt från att se till andra skolor eller helt andra utbildningar för att fylla på sitt team. Både för att ha liksom, perspektiv etniskt sett men också idémässigt och hur man löser problem överhuvudtaget. Men för att bygga vidare på både Marie och även Roshanak säger så tror jag verkligen att det handlar om att våga göra någonting och att ta det på högsta nivå. Sen tror jag också att den här branschen är ju väldigt mån om att försöka göra rätt av sig och att försöka hitta en liksom silver bullet om man ska använda Gretas ord från gårdagens sändning. Och det finns ju ingen sån lösning. Det finns inte en enda lösning på den här frågan utan det handlar ju verkligen om att testa och göra det på olika sätt också. Och därför tror jag att det här skiljer sig egentligen inte från att jobba med vilken annan kund som helst. Utan så här, vi gör ju alltid ett jobb där vi som konsulter, i mitt fall till exempel, handlar väldigt mycket om att försöka se hur ser kartan ut, hur ser landskapet ut och vad drar vi för slutsatser kring landskapet och vad betyder det här för oss som organisation, som anställda och så vidare. När vi väl har landat i det så behöver vi titta på vad är det för strategier vi behöver dra för att kunna faktiskt göra någon förändring. Och då börjar vi sätta de målen. När vi har satt de målen, då är vi inne på de andra frågorna kring att faktiskt göra någonting. Och att ta action egentligen. Och börja mäta det och följa upp. Och det är exakt så vi jobbar med alla andra kunder i alla andra frågor. Så det finns ingen anledning att göra just den här frågan och behandla den på ett helt annat sätt. Den här känslan då kring att man är rädd för att göra fel. Hur tänker ni där? Har ni stött på någon sån kund eller kollega? Jag tror att det är hela problematiken är att göra fel. Både fel i vad man får... Det råder ju grov så här begreppsproblematik i Sverige för att vi har inte de begreppen. Vi har inte praxis för hur man har begrepp heller. Alltså, problemet börjar där till att en ängslighet till att skrämma bort befintliga målgrupper om man är för snäv i sin kommunikation. Så rädslan den finns. Och jag tror verkligen på att labba och testa. Liksom. Som Robert säger, att så här, ta in ett team och prova med ett case. Se vad som händer med det och sen så kan man liksom utveckla det. Den metodiken som i de flesta fall är precis som man gör vanligtvis. Men bara för att få små bevis och ringa på vattnet. Och också se att så här, när vi använder hjärnor från andra ställen och så höjer man också kreativiteten. Och det är det vi är ute efter. Det är det jag tycker är kul med mångfald. Att man liksom kan höja kreativiteten och göra mycket roligare grejer. Ja, en annan viktig aspekt i det tror jag är transparens. Alltså att det finns en väldigt tydlig öppenhet i vad man har valt att göra och även visar upp det också för de anställda, om det är en byrå eller om det är ett företag, så att de också är med på den resan och vet att så här, vi är på väg hit, så att alla är med på det. Och sen att gör vi fel, det är okej. Det är verkligen helt okej att göra fel. Då får vi i sådana fall lära oss av misstagen och börja om igen och testa på nytt. Jag tror mycket handlar om kultur. Alltså, och det tänker jag också, jag menar, vi är en skola och har många studenter. Och tidigare hade ni ju Kilan och Kristoffer från BSSG, som jag förkortar till, Berghs Student Support Group. Det är ju ett del av vårt inkluderingsarbete egentligen, att ha en tillåtande kultur så att till exempel studenter eller anställda i vår organisation kan komma och säga, vi har en idé för hur ni kan bli ännu bättre.
Och vi måste ju skapa en kultur där alla känner sig tillåtande, eller en kultur som alla känner sig modiga nog att kunna säga att här är någonting som vi har sett en lucka och vi har en idé. Och att gå in och stötta det då. Jag tror att det mycket handlar om den kultur man skapar. Det är ju en värdegrundsfråga liksom till syvende och sist. Men jag tror det är superviktigt att skapa en transparent kultur där det också är okej att säga fel eller inte ha alla rätt terminologi eller så. Och att våga utforska det. Och det är ibland lite obekvämt som sagt. Och det är helt okej att det är det. För att det är då vi växer. Vi brukar prata ganska mycket på jobbet i alla fall om så här, initiativets makt och att det gäller att testa någonting. Jag kommer ihåg en gång när en av våra grundare sa till oss att det är okej Robert att inte alla andra går igång på de här frågorna som du gör. För alla andra har sina grejer som de går igång på och det är fint att du är passionerad över de här frågorna. Men vi är bakom dig. Och bara att liksom få det gehöret det räcker ju för att kunna testa olika saker. Och det tror jag också är, om man tittar internationellt sett så är det ju väldigt tydligt hur olika frågor spelar olika roll beroende på vart du är någonstans. Så man måste ju också förhålla sig till kontexten. Tittar man bara i Sverige så har det ju hänt otroligt mycket där genusfrågan har ju ökat otroligt mycket och nu börjar vi se äntligen andra förändringar inom andra områden. Och det är det jag tror är det viktiga. Vi börjar se människor som ser vanliga ut men vi pratar om det som att de är ovanliga. Och det är det som jag tror är viktigt att lyfta fram, att vi behöver lyfta fler människor. Just det. Nu är det nästa vecka är det dags för examen för flertalet av våra klasser här. Folk är taggade, de vill komma ut i branschen, de vill skapa förändring. Några sista avslutande ord här. Vad vill ni skicka med avgångsstudenterna här från Berghs? Jag skulle säga våga utmana. Alltså våga ställa de där obekväma frågorna. Och det tror jag att väldigt många av våra studenter redan gör. Alltså redan när de är ute i praktik, när de träffar kursansvariga och föreläsare. Men jag tror att, liksom att våga stå för sina egna värderingar. Och du som har mött många studenter till exempel i kurser och sådär. Det är en fråga som liksom den generation som kommer ut nu i arbetslivet tycker är viktigt på riktigt. Och det kommer att ställa helt andra krav på arbetsgivare och hur man hanterar de här frågorna. Så att våga ställa lite obekväma frågor och utmana, skulle jag säga. Någon som vill tillägga någonting? Ja, men absolut. Jag håller verkligen med och vågar göra det. Och också att, nu kanske jag liksom trampar jättemånga på tårna när jag säger det, men de flesta arbetsgivare tycker att den här generationen är knepig. Så att man är redan jobbig från början och använd det. För att det kommer liksom bara vara bland bruset av allt annat de tycker att man är jobbig inom. Men också att verkligen ta ansvaret. Tyvärr måste man göra det. För att jag tycker att den här generationen som tar examen nu är otroligt bra i det. Och ta ansvaret att lära vidare. Och liksom, tipsa om böcker. Länkar allting. Bara vara den jobbiga med att liksom mata uppåt i utbildning. Då lägger jag bara till en sista grej och det är i sådana fall uthålligheten. Alltså att verkligen orka driva de olika frågorna också. Så har man den där nyfikenheten och man är den knepiga personen, orka. Alltså fortsätt. Ge inte upp och bara kör på egentligen. Tusen tack för det, Berghs inkluderingsråd. Här på stora scenen så är det snart dags för Berghs Award. Och vi tar en liten paus så kommer vi kika mer på det. Och Berghs Award är ju framtaget utav Berghs för att lyfta några av de elevprojekt som har skapats här under studieåret. Så vi är ju superspända att få se mer på detta. Så stanna kvar, vi tar en liten paus, kika in i Hoppin så länge och träffa våra elever för Guds skull. Det vill ni inte missa. Så vi ses snart. Tusen tack igen, Inkluderingsrådet. Tack så mycket.
Välkomna tillbaka till Berghs Festival From Chaos. Klockan 17.45 på vår andra scen Desken så kan ni se ett intressant och viktigt samtal tillsammans med det kreativa nätverket All of Us som arbetar med att diversifiera kommunikationsbranschen och på så sätt skapa bättre och skarpare kommunikation. Kolla gärna in detta. Vi har fortfarande härliga grejer kvar. Klockan 18.00 ska vi träffa och lyssna till artisten Reese. Men här och nu på stora scenen så har det strax blivit dags att presentera Berghs Award. Och strax så kommer Adam Horn som är Creative Director här på Berghs och Rickard Linder som är programansvarig för Art Direction Copy-programmet att vara här och presentera det. Så häng kvar! From Chaos Awards. Like Sara said, I'm Rickard and this is Adam from Berghs. Good to be here. We're really excited to end this week with this segment. How are you, Adam? I'm very well. It's been really fun to catch up and see a few things. I'm very happy to be here. Yeah. It's been a really interesting little project, but I'm really excited to go through some of our favorite stuff and talk to some of the winners. Yes. And you are, Adam, one of the jurors in this project, right? Yes, yes. So if you have beef at Adam Horn on Twitter, that's where the public fight should start. But yes, so it's been judged internally here. I might just give you a bit of an give people a bit of an introduction to how things work. What we've tried to do with the festival is find a really friendly, easy way to highlight some of our favorite things. So, you know, you work with lots of students, I work with some students. Lots of great projects happen, but they don't always get the visibility that they always deserve. So we're just trying to use this as a way of highlighting some of our favorite things. It was a bit of a late addition to the
to the festival. So thank you for everyone that helped make it happen. We really appreciate it. You'll be very happy to know from like a jury perspective that the competition was tight and the quality of the ideas was really high. But that probably wouldn't surprise you personally. No, probably not at all. But who was with you in the jury? So there was 4 of us internally, and so yes, a team internally that stuff was nominated internally, and yes, lots of messaging and lots of discussions. Fantastic. A couple of other things is like, I'm really happy that the pandemic has not shown up negatively in the work. So I think that's another little thing that the jury really wanted to impress upon things. But yeah. That's definitely something that you will see in these entries and winners, that a lot of students obviously say it's been difficult and challenging and maybe not as fun as they thought working remote and things like that. But the executions, the crafts, and the range of creativity has been tremendous this last year, I would say. Yeah, the work is good, so we're really happy about that. But I don't know, maybe we should just jump into our first award. Let's do it. Yep. So our first award is the award for Best Creative Team. And I just should kind of introduce that a little bit. All of these awards for teams, because, at Berghs, we think you win or lose together. So we're really focusing on that kind of teamwork, collaboration side of things. And this award is just really to celebrate or to highlight what we think is an excellent kind of creative, straight creative approach to a problem. I think it's an easy one to understand compared to some of the others we'll get to soon. Fantastic. And Adam, we're not wearing tuxedos. We are not. Even though it's an award ceremony, so to say. And why is that? When I left the house this morning, my girlfriend said, you should just wear a t-shirt because you're probably at your best when you're just in a t-shirt. Also, we just want to make things casual and friendly. It's just a little bit, we don't want to overdraw attention to it and make it a big deal. So everything communicates. Everything communicates. Right. Well, let's get into it, shall we? We shall. So, the winner of the Best Creative Team Award is, drumroll, Shades of Malignity. Team is Ivan Tripp, Henrik Billing, and Julia Holtbach-Jeter. Congratulations. Congratulations, team. Well done. So what I think we'd love to do is just to look at the case video, and then what we'll do is I'll run through some of the judges' comments, and we'll chat to you guys, hopefully. Fantastic. Let's have a look. Melanoma is all about difference. You'll find it when things appear where they shouldn't or don't look the same as they used to. Contrast is key, but when your complexion is one of colour, things get complicated. Difference becomes nuance, and nuance is subtle yet deadly serious. Since many people aren't familiar with how melanoma looks on black skin, it goes undiagnosed to a higher degree than on white. This needs to change. And to create effect, we need an engaging message in places our audience is already committed. So let's make people familiar with what to look out for by bringing the devious palette of melanoma down to eye level, literally. Introducing Shades of Malignity, an eyeshadow palette of subtle nuance with a not so subtle message. Each of the 5 colours imitate a different shade of melanoma, a visible reminder of what to keep an eye out for on your own skin. For the biggest reach possible, we'll team up with Fenty, the black-owned beauty brand all about big messages with an even bigger audience. And who better to reignite this conversation than Fenty's own go-to beauty model, Slick Woods, who's been diagnosed with melanoma herself. By bringing the nuances of melanoma to the eyes of the world, and naming each colour after parts of the body where this type of cancer is prevalent on black skin, Shades of Malignity not only raises awareness for an issue too often overlooked, but also gives people the tools to detect it, possibly saving the lives of people of colour with the help of colour itself. Hej Julia, hej Göteborg! Grattis! Congratulations! Yes, congratulations! Going back to English. So I'm just going to
I'm just going to read a few little comments from the judges, just to kind of highlight some of the favorite bits. So they thought it was a bold and brave and in a piece of work in a surprisingly conservative category. With the feedback was that the writing was excellent, the production, and there was a really focused idea with huge kind of PR potential. And all while really carefully considering a wide range of people, which is not easy to do in a way that is balanced and smart and good. So well done. Congratulations. Fantastic. How was the process? How did you guys come up with this idea? I think we just looked at the different briefs and found that this one was like really interesting and something new that we hadn't done before. And we kind of came up with the idea pretty early and just like a lot of work into the, as you said, the writing and like how we wanted it to look. I think the production will be good. So you said that you picked one of the briefs, and so just to remind everyone, this is a brief that was handed out by the Design and Art Direction Awards. Yeah, in D&AD. United Kingdom, right? It's really, I mean, like, I think, like, it's very easy to, like, when you see things that are that well crafted, when things are good in the way they should be, it's very easy to lose the details in that. So, like, that execution was really interesting. I had a question for you. Was it an easy decision to make a product change or to approach the subjects from a product perspective? I think we wanted to do something that really like highlighted the changes on your skin like in real life, and I think the easiest way to do that was like doing a new product. But what we discussed the most is like, do we want to collaborate with someone to make it even bigger, or that was the biggest discussion we had, I think, product wise. Yeah, it's really, I mean, it's very impressive. What's up for you next, Julia? What's happening after? I mean, you're graduating now in a week. What's going to happen for you? I'm at the Forsman Bodefors office in Gothenburg right now, so I'm working here. Oh, you're overlapping. So you've already started working. Wonderful. Congratulations to that. You're gonna have a summer break next year. Yeah. Especially. Yeah, it's really impressive work. I don't know, you guys have done a really great job. And it's nice to kind of highlight some of that stuff. So congratulations. Thank you so much for your hard work. And tell Henrik and Ivan that we said hi and congratulate them from us. Hope to see. Oh, there he is. Henrik is here. I think a terrible spot to do this in, so the sound is kind of wonky, but thank you so much, guys. You are celebrating already, are you? Yeah, is he calling from a bar? I think he is. He knew something was up. Yeah. Right. Thank you so much, Henrik. For how does it feel about this case? Unreal. So glad to be a part of this great team. Ivan and Julia are just the best people to work with. So I've been blessed to having created this awesome idea with them. You sure have. Right. Really good stuff. We'll let you get back to the party that you've already started. Thank you very much and congratulations. Thank you so much. Thank you. Good to see your faces. Yes. Talk to you soon. Bye-bye. Bye-bye. Cheers. Wow. I wish I would have done that. Like started partying in a bar or No. or go live in Gothenburg. I'm too old for that. Do you ever get too old for that? No. I'm too well, boring for that. Sorry, it's not an age It just thing. looks different as you get older, I think. No, but I really meant the case. Like everything we're going to see today, I have this. Jealous is not the right word. Where am I supposed to look? No, it's like, I think jealousy is not a bad thing. I mean, you and I both come from creative backgrounds, and I think that like, you definitely see things that you're like, my brain wouldn't have got there, or you're like, damn it, I wish I would have got there with that brief. Damn it. Do you know what I mean? It's yeah. So there's like this really positive jealousy that I think you get. And it's like, I think that's a good sign that you're like, oh, that's a pure core of an idea. I think someone wrote on LinkedIn that always surround yourself with people that are better than you.
a dangerous concept, but yes. Yes, but I think my job is all about that. Yeah, absolutely. Having people come in who are 10 to 15 years younger than you and better, making you step up. Let's move on. Yeah, absolutely. So the next award is the Best Impact Team Award. And so this award is really focused on something that is pragmatic and that might have a really positive immediate effect on the world. Great potential, right? Yeah, absolutely. Fantastic. Fake drum roll, please. You're a drummer. You should, yeah. I should be. You're actually a drummer. Yeah. The winner for this is the Cleanup Prenup. Woo! Congratulations, guys. A slightly larger team this time. Ida Emteryd, who is here somewhere. Elsa Henriksson, Gustav Brodin, Irene Hagman, Josefina Norén, Madeleine Linderholm och Santino Mariano. Congratulations, you guys. Well done, guys. Let's have a look at the wonderful work. Sweden is one of the most gender-equal countries in the world, but that doesn't mean we're perfect. When it comes to household chores, it's usually one partner who puts in most of the work. You know who you are. 3 million Swedes argue daily about household chores, and doing the dishes tops the list. Let's be honest, the inequality in our households is not a hot topic. In order to shed light on this problem, we have to burst the bubble. Fix Up produces everything for the home, and we saw an opportunity to help out. We designed a dish soap that makes it clear who's really making an effort, and by doing your part, your conscience will stay clean. Choose your side and pump it up. On the back of the bottle, you will find the Cleanup Prenup, helping you every step of the way. Pull off the label, sign the deal, and make it official. The Cleanup Prenup. We're in dish together. I just want to add a few little comments from the judges. The feedback from the panel was brilliantly simple. It works with all kinds of homes and all kinds of families, and that was really, I think, a really deciding point. Encouraging packaging reuse, so really interesting use of packaging, and I like the idea that it's not just like, you know, it's a packaging physical thing. And it's this constant scoreboard in the home that has like, you know, it's probably the best bits of gamification built in without like the annoying digital gimmicks and buzzwords, but like the simplicity and purity of the idea, it feels like, you know, it's like almost like a Beatles song that feels so good and so obvious that it's been done, but it's like, I don't know, it very much impressed the judging panel. So guys, congratulations. Hey! Tell us about the project. How did you come up with this idea? This was from a course where lots of different programs come together, correct? Yes. The Explore project did last this winter. Yeah, we were like in a hectic ideation phase where we got a lot of insights, and we got like this main insight like it's such an inequality in the home. What could we do with it? And then we just scrambled our heads together, and then it popped up, the Cleanup Prenup. I think that adds up to why this is so good. If you're like 8 people coming up with something this simple, yeah, for exactly. 3 weeks, it's pretty impressive. It does feel like sometimes when you work in a large group, half the role is project management and relationship management. So yeah, to get something that pure is really smart in a group like that. Were you able to try this idea? I mean, it's quite simple to kind of prototype this kind of projects. Did you try it out and see like as a test? Yeah, we got to try it out. We tried it out by we did interviews with people. We showed the product to the people, and they were possibly surprised. We also even did a test website where we tested smoke screen to see like how much people wanted it and if they clicked it, and it was very high. So we iterated that through prototyping until we finally got the final dish bottle and the cleanup, and we knew it was a hit. Wonderful. Can we just remind everyone which programs you are still for 1 week participants on?
I'm from digital design and strategy. Elsa? I'm in communication design, year 1 though, so I have 1 year left. Wonderful. Yeah, and I'm public relations. Great. Yeah, I really like that. It's like, I think that's one thing that Berghs does pretty well, and that is bring lots of different people together. And I think, you know, the simplicity and the elegance of this, like, it's very clear that there were PR people involved in this, because it's like, definitely, you know, it kind of writes the article. It's, you know, you can see the kind of headlines. I want to know what your worst idea for this project was. I'm very curious. When you have these kinds of briefs, what was the craziest thing you remember talking about? That's a good question. I don't know, we were thinking about selling preparation kits because Fixa, they sell like everything for the home. And we had a bunch of crazy names, like there was something about like a 6 package for like, but using like products that you buy in your regular store. And it was just, yeah, I don't know. There were a lot of crazy ideas, I think. Yeah, spanking with like kitchen tools and stuff. Yeah, we were everywhere. You have to get through those, right? Before you find the simple, the good stuff. Definitely. Did it feel like you guys were onto a winner when you first had this kind of idea? I think it was the name, the cleanup prenup. If I remember it correctly, we were like, we like this. We can work with this in similar or several ways. Yeah. I mean, I think that one of the things that judges spoke a lot about is the fact that it's the kind of thing you can put into any home, and it kind of works really well. Like, it works well if you've got kids and you want to kind of nudge them towards... I'd love that, my kids. Yes. You know, I mean, I've lived in flats and had flatmates, and you're like, you know, just encouraging, like, so the idea that it works, like, it encourages people to kind of lift their game, I thought that's really smart. I also, one thing that I like, over here, not as professional as I thought. What I love about this idea is how it's like very innovative, but it's not digital. Yes. Sometimes it's very easy to just go like, we have to make something digital, but wow, this is... Like, a game that's not digital seems really smart. It does. And it's like... efficient, creative. Yeah, I mean, I'm personally slightly jealous of it. I think it's really great. Yeah, me too. Guys, do you have anything that you want to add? Any other comments before we bid you adieu and leave you to celebrate this fine evening? I was going to say I'm happy that because we did this project completely on Zoom. Oh, really? That's something I'm proud of. You should be. Yeah, you should be. Yeah, definitely. Same here. Was it all on Zoom? Like, you'd never met at all during this process? Never. Wow. Remote work works. Yes. Sure. Yeah, I mean, you guys can be really proud of that. I mean, like, it shows that extra commitment and that focus. So, like, to push through those barriers, I think shows your commitment, and I think the results speak for themselves. Very much so. Please send our warmest regards to everyone else in the team that wasn't present here, and keep up the good work. Congratulations to your exams coming up, and to a summer holidays for you, Elsa. See you back in August. Thank you. Have a great weekend. Thank you very much. How would you score on if you had one of those bottles at home? Would you be... Yeah, I'm not too bad. I don't know if my girlfriend's listening. I know she's not, because she's got an appointment, so I can speak freely. I think I'm okay. I think I'm neater at home than at work. Really? Should I tell a colleague that? I don't know. What about yourself? I reflected that I would probably score pretty good. Having that said, I am not the one that remembers the birthdays within, know, the extended family. So, I don't know. I think it's those little nudges that are part of the packaging. It's such a smart little idea. Big fan. They should do this. Yeah, they actually should do it. Best Finish impact. your course first. Wonderful. Let's move on. We have move on. 2 more categories. We definitely do. One takes a lot more explanation, so we probably should get to the easiest one first. Right. This is the award for most forward-thinking team. So just to give that a little bit of a background, that is like
something that's a little bit more bolder and more speculative about, about change, and something that's working in kind of the medium to long term. It's very easy to get caught up in, doing stuff in now and in the next 12 months, but we wanted to look at something that took a longer, considered a longer time scale. Wonderful. Shall we? We shall. And the winner for the most forward-thinking award goes to Nya faderskapstestet av Sofie Edman, Jonathan Alin, Rebecca Helland, Nina Garp, Stefan Dittmer, Isabel Garcia, Toivanen, Tobias Luft och Elinor Berg. Stort grattis! Congratulations on your wonderful work in Nya faderskapstestet. Congratulations, guys. Let's have a look at the work. Yeah, let's check out the case. Snart är du här och jag längtar efter dig. Men det är någonting jag måste erkänna. Jag är livrädd. 9 månader i mammas mage skapar starka band. Vi pappor hamnar lite på efterkälken. Statistiken visar att vi inte tillgodoser oss själva med kunskap under graviditeten. Det är här minstingen kommer in. De lanserar förberedelsen för att förbereda oss pappor så vi kan känna oss trygga och mer närvarande i våran roll. Det nya faderskapstestet hjälper oss pappor att knyta an redan i magen. När vi gjort testet får vi en förberedelsebox hemskickad. Minstingen vill att alla pappor ska med. För att vara pappa handlar inte om gener eller DNA. Det handlar om att vara förberedd. The judges felt this was a great way to support dads to becoming more comfortable with parenthood. And the reason why it kind of qualifies for this forward-thinking team is if you set up those relationships, you set up 18 years of, more comfortable, better relationships, more balanced families, all that kind of stuff. So it was seen as a really interesting area to put some thinking in and to kind of work with. We'd love, some of the feedback was, it'd be really interesting if you thought about different kinds of families, so, same sex and all of that kind of stuff, because I think, even being an expat, there's lots of, you realize, there's lots of ways that families exist in the world, so I think it can kind of grow from a diversity perspective, but it really shows that kind of small nudges and little bits of encouragement at the start of being a parent, I'm not a parent, so I'm just making this up, can probably help lead to kind of better and kind of tighter families. So congratulations. Well done. Thank you so much. Thank you. Good to see you. So this was also a case from the same course, Explore, that we mentioned before. So you guys were also a big group of people from different programs. Is that correct? That is correct. Wonderful. Yeah, so tell us a little bit about how it came together. How did you guys find yourself in this area? Sophie, do you want to start or should we? You go, guys. No, so it's been a while since we did this project, so I can't really remember the but we came up with some stupid ideas from the beginning, and we came up with that we wanted to start working on a bigger problem, and we came up with, after some interviews, deeper interviews with especially dads, that we had a problem that dads doesn't feel as included in the beginning of of starting a family as the moms, because moms are talking with each other, they are reading blogs, reading internet and so on. So we were started talking about with dads in general, and came up with a problem that they don't feel included, and we just came up with the idea and a funny name. What came first, or did they come at the same time? The naming and the project, or the project? Do you get what I mean? At the same. The name came to us the last day, almost. So it's just a bonus to get it. From a personal point of view, I love it when people dare to use puns. Oh yeah, that's sometimes where it starts. You just gotta be open to that.
Yes. Don't be afraid of puns, everyone. I feel like there's a yes, that joy of language is a beautiful, like that makes it good to feel alive for the second you live with that pun. Exactly. So what programs have you been studying, the three of you? I'm in art direction and copywriting. I'm in PR. And I'm in strategic communication. Wonderful. That's a really nice mix, and I think that kind of shows that, you know, there's a focus on the wider campaign and the wider implications and about how you'd launch it into society into a meaningful way. I'm not a parent, so I feel woefully unqualified to speak about this. I feel like you should take this one. I don't know. No, I think I would have used this, definitely. I have 2 kids now. I feel like I'm involved. I hope so. I mean, I am somehow, but I would definitely have tried something like this 6 years ago. We had a mom in the group as well, so it helped a lot. Yeah, it's really interesting. So excellent. I think we're running a little short on time, so we're going to bid you adieu. Congratulations. Have a wonderful weekend and enjoy the summer. I'll see you back, Sophie. Oh, she's off. She's coming back this next semester. There you go. Wonderful. Thank you. Bye. Have a great evening. Bye-bye. Cheers. We've reached the end. We have. It's sad. To me, but it's fun for the... Such a bonding experience. I actually never get to hang out with you as much. I know, as I've only seen you on, that's okay. like, on Zoom for the last year, no, pretty much. Okay, anyway. Onwards, this is our final award, and it is the Je ne sais quoi Team Award. The French category. I know, it's a little bit like that. I should explain this one a little bit. Yeah. We thought that there was like, you know this, there are always ideas or things or people or stuff that have a certain quality that can't always be explained or articulated. I know. And students hate it because they just want to know very constructive, concrete feedback. Yep. But sometimes you're just like, I just love this. Yep. And that's like, a lot of that's bias, but like when you get groups of people that have this same feeling, maybe it happens at a Coldplay concert, I'm not sure, but like, do you know what I mean? It's like, some of that stuff can be really interesting. And the winner for the Je ne sais quoi Team Award goes to... The Vape Mask. By Oskar Engman and Peter Holze. Congratulations. Congratulations, guys. On your Je ne sais quoi award. Is this the first Je ne sais quoi award in the world? It might be the last. Could be. We'll see. Congratulations. Are you guys, is anyone around? They're probably off celebrating. Is this like being stood up on a Tinder date? I don't know. Okay. Do we have Oscar or Peter with us? Either way, we're going to go cut to let's go check out the case study video. Let's go for the case study. Really interesting. It's very interesting. There's an epidemic spreading. It grabs you. If you vape, it could be inhaled. I've been vaping, but it's safer than smoking. It's no big deal. You know, one Juul pod contains as much nicotine as 20 cigarettes. 26. Okay. Moving on. Our main story tonight concerns... And I had to try it out. Easy access so to get cool, and into they it. actually The work. battery. Yeah, that's not good. Because... Oh boy, do we have some... We want you to wear a mask is to protect me from you. Oh, honey, that's not fair. That's it. I quit. I'm moving on. We do accept this Je ne sais quoi award and feel very proud. Yeah, thank you very much. Yes, well done. I mean, I'll read out the comments from the judges just to kind of cover it off. Overall, these guys have done like
they're a really rewarding team that's constantly produced pretty interesting work all year. Great production, really good writing, and writing in a second language. I often forget that as the Australian English speaker. And really interesting, provocative ideas. So some of this stuff was really playful with the themes that are quite intimately 2020, 2021. So like playing with some of the cancel culture stuff and the mask stuff in a really interesting way. And kind of built on, public health messages built on really interesting insights. Because of that, we felt that, the judges felt like they had a certain je ne sais quoi. So there is a bit of je sais, not just the ne quoi, right? Yes, absolutely, yes. Awesome. So thank you for tuning in. Oscar and Peter, hopefully you're celebrating somewhere. It's good to know that success has gone to your heads and you're already too good for us, but that's fine. Thank you for joining us and hanging out with us. It's been really good fun. Thank you so much. Richard, that's extended to you. It's been really good. Sorry? It's just been really fun to hang out with you as well. Can we just hang out after this too, a little bit longer? The red light on the camera will go off. Cool. Thank you so much. Have a great weekend, and please enjoy everything else on this schedule later on. What he said. Cheers. Bye.
Välkomna tillbaka till Berghs Festival och stora scenen. Amerikanskfödda artisten och låtskrivaren Reese flyttade till Sverige som 10-åring. Hon hade tidigt ett stort intresse för sång, dans och teater och deltog i flera talangshower och barnproduktioner. När hon var 18 år rekommenderades hon som demosångerska till den svenska producenten Jörgen Elofsson. Debutsingeln Swallow Your Pride släpptes 2016. Den sålde guld i Sverige och var utsedd till veckans låt i Sveriges Radio P3. I april i år släppte hon låten Over You. Plats på scenen, Reese. Right when I think I'm doing fine, then it hits me from behind that I'll never get better. You know I heard that you stopped grinding your teeth. Was it all because of me? Did I give you anxiety? I really hope I just need another week, then I'll find some inner peace. Maybe I can quit therapy, 'cause I'm okay, but I have bad days when I just can't ignore the truth. I'll never get over you. I don't care, just a little bit scared that even with somebody new, I'll never get over you. I'll never get over you. I'll never get over you. I see your name across my screen, feel a wave of self-esteem. For a second it's better. I'm trying hard not to compare how I'd feel if you were here. It would probably be better. I know I heard that you finally shaved your hair. Was it all because of me? Did I give you anxiety? I really hope I just need another week, then I'll find the missing piece that you took from inside of me. 'Cause I'm okay, but I have bad days when I just can't ignore the truth. I'll never get over you. I don't care, just a little bit scared that even with somebody new, I'll never get over you. I'll never get over you. I'll never get over you. Yeah. Ja, så jag måste bara höja den här lite också, den började sänkas lite under tiden. Det här är John Bernström och han är min gitarrist och en människa som gör andra saker också i livet, men min gitarrist här. Och nu kommer jag köra en låt som heter Over You. Too good to be true, förlåt. Nu ska jag göra en låt som heter Too good to be true. Jag gjorde precis Over You.
darkness. I want the sun without the rain. I'm beginning to believe it's possible to have someone like you without the pain. If I wake up tomorrow, will you still be here? I promise I'll never ever ask for more. But when it comes to sweetness, baby, I'm insatiable. I'm like a kid in a candy store. You know what they say, you know what they say. When it's too good, too good, too good to be true. You know what they say, you know what they say. It's usually too good, too good, too good to be true. But not tonight, I want the light without the darkness. Not tonight, I want the sun without the rain. Not tonight, I'm beginning to believe it's possible to have someone like you without the pain. Baby, I just want you to be reckless. So come on, flick the switch on common sense. 'Cause I wanna feel the fire, baby, make it burn. I promise there won't be no consequence. You know what they say, you know what they say. When it's too good, too good, too good to be true. You know what they say, you know what they say. It's usually too good, too good, too good to be true. But not tonight, I want the light without the darkness. Not tonight, I want the sun without the rain. Not tonight, I'm beginning to believe it's possible to have someone like you without the pain. Baby, I just want you to be reckless. Baby, I just want you to be reckless. You know what they say, you know what they say. When it's too good, too good, too good to be true. But not tonight. Not tonight, not tonight, not tonight, not tonight, oh, not tonight, not tonight, no. To have someone like you without the pain, yeah. Det är så jävla konstigt som publik. Tack så hemskt mycket för det. Reese live från Berghs School of Communication. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra. Det var väldigt länge sedan jag gjorde någonting. Så det var kul att få göra någonting. Hur har senaste året sett ut då? Väldigt mycket slötid. Jag har chillat väldigt mycket och skrivit väldigt mycket låtar. Men väldigt mycket ovanlig tid att bara vara själv. Vilket var spännande. Vi fick ju höra en låt som är ny för i år.
Ja. Vill du berätta lite om den? Har den kommit till under covid-året liksom, eller är det någonting som du haft? Den kom faktiskt till precis innan corona. Det hände väl typ i mars, så åkte jag till USA i februari med min mamma för att jag och min kille hade gjort slut. Så åkte jag dit och bara, jag vill bara bort från allt. Och sen så skrev jag faktiskt 3 låtar och det här var en av dem. Och nu släpptes den 1 år senare. Så den gjorde faktiskt precis innan corona. Ja, men vad härligt. Är det ofta när du skriver musik att det kommer från ditt eget liv? Hur ser liksom din skaparprocess ut? Ja, gud ja. Det är väldigt specifika detaljer oftast i mina låtar. Till och med som, det är väldigt specifikt. Ja. Jag förstår. Temat i år är ju From Chaos. Är det här något du kan applicera på dig själv? Är du en kaotisk person? Alltså ja, jag är absolut lite kaotisk. Jag jobbar bäst när ingenting är planerat. Igår så skulle vi spela in en musikvideo och regissören blev påkörd av en lastbil i början. Men han är helt okej, han lever, alla var bra. Men det var bara så sjukt och så fick vi bara göra det utan någon plan. Ja, det var lite kaotiskt. Ja, kaotiskt helt enkelt. Hur ser framtiden ut nu? Kommer vi få höra mer av de här pre-covid-låtarna? Ja. Det är absolut, det kommer bli många låtar. Väldigt många covid-låtar mest. Hur har känner du att det har förändrats något så att din skaparprocess det här året? Ja, alltså jag har blivit lite mer fri och känner att jag leker lite mer med musiken och har typ lite roligare faktiskt. För att man tänker att det som släpps, man kommer ändå inte kunna spela live just nu. Så man får liksom göra det som kanske inte man tänker måste bli en hit. Det kanske är det man har slappat av lite med sånt. Ja. Saknar du att spela live? Jag saknar det jättemycket, ja. Vi saknar att se dig live. Det var fantastiskt att få se dig framträda här. Om man vill hitta dig någonstans på internet, vart kikar man då? Då hittar man mig på Instagram, Reese Music. Jag har försökt börja med TikTok, inte så bra på det. Så jag kommer inte se det. Och förmodligen Spotify. Och överallt. Spotify. Kul. Spotify är väl det viktigaste, där jag är mest aktiv. Ja. Tusen tack för det, Reese. Vilken fantastiskt uppträdande. Tack så mycket. Så härligt att ha dig här. Det här var allt från oss på stora scenen idag. 18:20 så börjar det en workshop i Afrobeat tillsammans med Stockholm Dance Agency. Så är ni lite taggade på att fredagsdansa så får ni inte missa det, alltså 18:20. Och vi har haft en fullspäckad dag här på Berghs. Vi har pratat om allt ifrån inkluderingsfrågor till öl, yoga och hårklippning. Imorgon så är vi tillbaka härifrån Berghs School of Communication och Gasverket i Stockholm. Och på agendan står det liveframträdanden från bland annat Alba August och Lionman. Vi kommer titta på lite breakdance, träffa Marcus Collins och Liam Karlevi och mycket mer. Vi drar igång samma tid som idag, klockan 15:00. Och då joinas jag av min kollega Dimitri och vi sänder fram till 18:30. Glöm inte att ni fortfarande kan kika in på hop-in-rummen fram till klockan 19 där Berghs studenter huserar och visar upp sina examensprojekt. Här från stora scenen så säger alla vi här på Berghs tack till alla fantastiska gäster och tittarna där hemma. Hoppas ni vill vara med oss imorgon igen. Jag heter Sara von Reis. Tack för idag!